Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag är jag ledig, ofrivilligt ledig faktiskt. Jag har fått väldigt, väldigt mycket avbokningar nu på senaste tiden, så att idag fick jag en avbokning och sen till, så att då var jag typ ledig. Jag hade två kloklippningar som jag bokade om då, så jag slapp åka hit. Typ vid 9 och en vid 3, kändes lite onödigt. Så idag tänker jag att jag ska ha en liten fixardag. Jag tänker åka till IKEA, jag tänker åka till Biltema tror jag, och lite andra ställen. Fixa lite saker här som jag har tänkt på att fixa länge men inte har gjort. Ja, ni vet, sånt där kul. Dels så ska jag fixa den här tavelväggen. För er som har hängt med kanske kommer ihåg när jag flyttade in här i lokalen och hela den rasade ner. Men har ni satt upp de för dåliga krokarna eller? Krokarna satt ju kvar. Nej men... Åh nej. Men alltså hur? Det var ju ett spännande ögonblick. Den hann inte sitta uppe typ ens ett dygn, jag kommer inte ihåg. Men jag har ju en hel del tavlor här. Det är dels årets unga företagare, det är mitt diplom från hundfrisörskolan. Och så är det en tidningsartikel som har överlevt. Sen har jag flera tidningsartiklar som, eller jag har två till tror jag har, som kraschades. Så de skulle jag vilja sätta upp igen. För nu ligger de bara här i mitt förråd. Här har vi dem. Och här har vi en som är helt pajad. Så min fråga är nu hur stora ramar jag behöver köpa. Det är det också. Jag ska ta och skriva upp allt det här för att jag kommer inte komma ihåg det här annars. Just ja. Sen så ska vi ju köpa en sån här grej också. På den här så sitter vi en... vatten. Det är många som frågar mig angående det här duschmunstycket. Eftersom att det är ju som en vanlig så här dusch, eller vad heter det, uteslanggrej, trädgårdsslangkoppling på dem egentligen. För det här är ju inte för hundar egentligen, det är ju för trädgård. Så då behöver man köpa en sån här gänga till. Och det är bara någonting jag inte har gjort, inte tagit tag i. Så jag tänker jag kan väl försöka ta tag i det. Och då är det väl lättast om jag bara tar med hela den här, kanske. Tror jag. Ska ta med båda kanske. Sen har jag även grejat lite här i butiken. Och, eller jag har inte börjat greja, men jag ska börja greja. Och det är att jag har fixat fram massa såna här gamla trälådor. Jättefina. Och då tänker jag bygga upp det lite snyggt här inne. Bygga upp det lite grann och kanske ställa upp lite foder och lite... Jag vet inte, göra lite kul med dem. Och kanske eventuellt sätta ut någon i entrén och kanske bygga upp något kul på det. För de är ju riktigt fina. Och framförallt så vill ju jag få upp foderpåsarna från golvet för att hundarna har en tendens att kissa på dem här inne, så att det är inte så kul. Men jag har beställt hem lite mer påfyllning till den här. Jag ska beställa hem lite mer matpåsar. Det ska jag göra ikväll för jag kände att jag var tvungen att komma hit och se lite vad det var som behövdes. Och krokar, det ska jag också ha. För jag skulle vilja sätta upp små krokar på den här och typ hänga upp leksaker eller något kul. Jag vet inte. Så det ska vi också leta efter. Självhäftande krokar. Jag kommer fram till Uppsala nu. Mitt första stopp får bli Rusta och leta efter lite ramar. Ja. Den här hänger här. Ni får stå ut med den. Men det är verkligen pissväder. Jag har varit inte alls taggad på det här. Jag tänkte jag skulle slänga ut en lite frågestund på Instagram så vi kan fylla ut den här videon lite grann. För det kanske inte är skitkul att bara hänga med mig hela dagen och se mig handla en massa saker. Så jag tänker vi kan passa på att svara på lite frågor. Det var ganska länge sedan. Så vi tar och slänger ut en liten sån bild. Så ska vi in på Rusta sen och leta tavledrama. Ska ni hoppa in? Aska. Har jag köpt ben till dem. Vilken lyx. Du får ett sånt. Du får ett. Varsågod. Och så får du ett ben. Varsågod. Ta den då. Den dög det inte. Så, jag var inne en snabbis på Dogman också för att... Dels mest för att väga hundarna, men... kom ut med en sån här. Den var lite söt. Och sen så köpte jag... två såna här jätteben. De ska inte mina hundar ha, utan det är till en kompis. Så
som vill ha. Så jag inte tror att jag har blivit galen. Jag hittade inga tavelramar på Rusta, eller i alla fall inte den färgen som jag ville ha. Så att, ja, jag vet inte vart jag ska. Jag typ orkar inte gå in på IKEA egentligen, men det verkar som att jag måste det. Sen var jag in på Lidl, köpte klubbor. Alltså, gott. Och nu får ni inte döma mig, men jag kanske är 8 år mentalt, men jag bryr mig inte. Så jag köpte Kinderägg. För att de har små Disney-figurer i Kinderägg just nu. Och jag har blivit lite manisk och vill ha dem. Så nu köpte jag 5 stycken. Jag har 2 som sitter här i bilen. En liten Pongo och en liten Nemo. Mitt mål är att få Stitch och Simli. Sen kan jag sluta. Så får jag dem, då är jag nöjd. Men det där är mina små maskotar som jag vill ha med mig. Men ja, det går inte så bra, för att det inte alla gånger är en sån där Disney-figur i dem, utan det är någon annan skit. Men vi öppnar den, får vi se om jag har någon tur här. Och ja, jag är 26 om någon undrar. Låt oss se. Det går klar i alla fall. Nej, fan, det var en till Nemo. Helvete. Ja, nej, men då öppnar vi en till. Fuck är det här? Oh, jag har fått ett paket. Kul. Öppnar en till för spänningens skull. Oh! Jag fick en Olof! Ja! Varför blir jag så glad över det här? Jag, ni kan kalla mig tönt. Jag bryr mig inte. Titta. Ja! Titta. Åh, vi måste sätta fast hand på resten av gänget här. Då har vi 3. Ska vi öppna en till när vi ändå håller på? Men den är jag glad över. Den var söt. Han var jättegullig. Nej, det här var något annat skit. Åh! Nej, men alltså, jag måste sluta bli så äsken. Jag måste skärpa mig. Jag fick Mike Wazowski. Titta. Då sätter vi fast honom här också. Nu har jag ju fast igen snart en hel radda här. Titta. Ska vi öppna sista när vi ändå är igång? Nej, det var också något skit. Men ändå, 3 Disney-figurer. Bara en dublett. Jag är nöjd. Perfekt. Oh, jag känner verkligen att jag har ledsnat på att vara i stan nu. Jag tog mig in på IKEA, så nu har jag handlat tavelramar. Så jag ska åka in på Biltema. Jag har ingen ork eller lust alls. Men nu gör jag det. För det är en sån där grej som jag skjutit upp jättelänge. Egentligen ville jag åka hem, men nu tar jag mig dit. Sen åker jag hem. Jag tänker att jag ska ta och svara på någon fråga nu också. För att jag såg att jag har fått några såna. Vi ska se vilken vi ska ta. Har jag några planer på att köpa en till hund? Nej. Inte ens i närheten, känner jag just nu. Det är nog med dem jag har. Tar en till när vi ändå håller på. Vilken hundras ser du dig själv aldrig äga? Oj, det finns nog många hundar som jag aldrig skulle kunna tänka mig att äga. Och det är inte för att jag har något emot hundraserna, men det är bara, det passar inte mig. Jag är ju inte så stort fan av stora hundar. Någon stor ras skulle jag nog inte kunna tänka mig att ha. Likaså jakthund, terrier. Det är ingenting som direkt lockar mig. Eller andra liksom riktigt krävande hundraser. Typ såhär schäfer och såna här riktiga hundar som verkligen kräver mycket träning och sådär. Det är inte min grej. Jag kommer fram till. Jag vill ha hundar som jag kan jobba med, absolut. Men jag vill också att det ska vara sällskapshundar. Och gärna små. Så jag kan bära runt på dem. Det är mina preferenser. Jag har absolut ingenting emot andra hundraser eller sådär. Men om jag skulle äga någon, så nej. Det blir nog bara små hundar. Vägen, så vi ska ta öppna upp det. Jag kommer knappt ihåg själv vad jag har införskaffat. Ja, just. Ja, åh. Jag har köpt
till hundtrimmet. Jag tycker den var så söt. Jag tänkte jag skulle ha den på dörren till badrummet. Jättegullig. Köpte jag någon mer? Just den här. Lite regler på hur man som kund ska agera på ett hundtrim. Den var mest bara lite kibbel. Och så var det en till tavla till hundtrimmet. Också jättegullig. Jag vet inte vart jag ska den här, men söt var den. Oh, jag köpte ett mobilskal också. Ni kanske märker temat på vad jag köper in. Jättegullig. Massa små söta hundar på den. Den måste vi testa. Jag har haft samma skal på min telefon i typ 3 års tid, känns det som. Söt! Ja. Nej, nu hade jag ju... Åh, jag beställde ju en massa posters. Då hade jag ju behövt ha mer tavelramar, ja. Ja, oj, den här var alldeles vikt. Här. Också hundar. Oj, vad ovanligt att det är hundar på saker jag köper. Men den var liksom som i... Sen något tyg. Det kanske blir... Den är ganska knugglig. Men det kanske blir bättre om man sätter i den i en ram, liksom. Oj, men gud vad läskig den där såg ut. Kolla där. Eller den här under. Jag kanske inte kollar så noga på den, jag bara tyckte den var söt. Jag har bara köpt massa tavlor. Vad är det här? Oj, vilket ljud. Aha, oh, alltså jag kommer ha så mycket tavlor på hundtrimmet så att det kommer bli helt sjukt. Men de här. Åh, vad dumt att jag inte... Nu vill ju jag ha tavelramar till de här. De här är jättefina. Titta. Det är en sån. Och så är det en som har ansiktsmask. Och så är det en som är i en sån här föl. Så roliga. Men det var ju jäkla dumt att jag inte visste att det här paketet kom idag. Då hade jag ju kunnat köpt fler tavelramar igen. Jäkla shit. Jag köpte en liten låda till hundarna för deras leksaker. Eller om jag skulle ha den här på trimmet förresten. Det kanske jag skulle ha. Det var någonting mer. Jo, en till tavla för att eller en poster. För jag har jättemånga såna. Men den här tyckte jag var kul. Också hund. Oj, vad otippat. Den här ska jag ha hemma, någonstans. Hur söt. Men nu är jag lite frustrerad över att jag inte har några tavelramar. Jag ska gå ner i mitt förråd och leta om jag kan få ha någon där. Sen köpte jag... Men är det bara hundgrejer jag har köpt? Ja. Det är bara hundsaker. Det är en badrumsmatta. Den var mycket mindre än vad jag trodde. Men söt var den ju. Den var jättegullig. Det är det jag köpt. Eller beställt. Sen har jag ju handlat. Gud, jag spenderar så mycket pengar hela tiden. Titta här då. Åh, hej. Oh, är det här? Oj, vänta. Var den kul? Oj, akta mina grejer. Hoopidoo. Men den är rolig. Oj. Kaos. Jag har också köpt ett sånt här litet sideboard. Eller vad det heter. Det köpte jag på Rusta. Och det tänkte jag ha i badrummet. Om vi kan lyckas. Det var jävligt tungt alltså. Det är typ det värsta jag vet, att bygga ihop saker. Det var noll hela min. Men vars är skruven då? Men på riktigt, var är skruvarna någonstans?
det är inga skruvar med. Oj, jag har lappen kvar på min tröja. Ah, jag orkar inte idag. Jo, ah, tack. De låg här. Ja, ah, skönt. Nu kan vi andas igen. Då kör vi. Nej, vi gör så här. Jag stänger av kameran. Så kommer vi tillbaka sen. När den är klar. Och så slipper vi se mig få en stressattack. Så, det tog mycket, mycket längre tid än vad det borde ha gjort, känner jag. Men nu är den klar. Jag vet inte varför jag har 6 stycken skruvar över. Märklig, oklar fråga. Men här har vi den. Den är lite ranglig. Men det kanske har att göra med de där skruvarna som blev över, jag vet inte. Min tanke med det här borde vara att ha det inne i badrummet. För att jag känner att jag har liksom ingenstans. Jag har ingen avlastningsyta, kan man säga det så? Jag vet inte. Jag vet knappt om jag har visat er hur badrummet ser ut. Men det är ett litet basic badrum, helt enkelt. Så då är min fråga vart vi ska ha den någonstans. Det här kanske inte blev så bra som jag hade tänkt. Jag får inte... Jo! Vänta. Går den under här, då är det fantastiskt. Nej! Eller? Nej, men du skojar! Det var ju som perfekt! Alltså, det här kan... Fan, vad bra! Gud, vad sjukt! Du skojar! Nej, men alltså, oj! Titta liksom! Det var precis! Fan, nice! Kanske inte det finaste, men det blir lite mer plats att lägga saker på. Speciellt när jag sminkar mig så är det trevligt att ha lite bänkyta. Sen blir väl kanske handduken lite i vägen här. Men det problemet kan jag ta, känner jag. Då är vi tillbaka här inne igen då. Nu hoppas jag verkligen att de tavelramar som jag har köpt passar. Man vet aldrig. Men håll tummarna. Här har jag köpt lite presenter till min kollega. För hon har tagit körkort och fått en lägenhet. Så nu har jag fixat lite grejer till henne. Alltså det blåser så mycket så att dörren åker upp. Här är det samma storlek. Nästan. Jo, typ. Close enough. Sen var jag in och köpte en tidning. Amelia. Och den köpte jag inte för att jag hade tänkt läsa den, utan för att jag är med i den. Här! Titta! Oj! Den här intervjun hade jag helt ärligt glömt bort. För den gjorde jag för jättelänge sedan. Och sen har inte jag hört någonting från dem. Och sen helt plötsligt så skriver hon, Jasmin här till mig. Hon som har igelkottarna, ni vet säkert vem det är. Hon skriver till mig på Instagram och bara, nu är våran artikel ute. Och jag bara, va? Så det var ju kul. Den tänkte jag också, vi kan väl ta och rama in den. Jag känner ju att... Oh. Nej, vad helvete. Stackars, den här kameran. Nu dog den helt. Nej men gud, alltså vad gör jag? Det verkar som kameran överlevde det där fallet från kassadisken. Jag har länge tänkt att jag ska köpa en ny kamera, men jag vet inte fan om jag... kan göra det, för att jag tappar min kamera hela tiden, överallt. Ja, det var inte så bra. Det jag skulle säga var att när man är med i en tidning så här, så tycker jag att det är ganska... Alltså det är ganska kul, och jag vill gärna spara på det här. Och därför tycker jag det är roligt att rama in det och ha det liksom allt samlat. Det kanske inte är någonting man vill sätta upp liksom i lägenheten direkt, men att ha det så här i sin lokal är ju jättekul. Kan också kunderna se att man har varit med i lite tidningar och grejer. Superkul! Nu har jag satt upp alla artiklar i tavelramarna. Jag upptäckte nyss någonting skitirriterande. På Ikea så köpte jag små självhäftande krokar. De ligger nog kvar i påsen på Ikea. För jag skannade aldrig in dem eller betalade dem. Så de ligger nog kvar där vid kassan. Så det var ju lite dumt. Men ja, så är det med det. Jag vet inte, jag har ju satt upp lite krokar här. Som sitter sedan tidigare. Jag vet inte om det kommer funka. Vi ska se. Jag minns liksom inte hur de satt förut. Här är ju också andra. Det kanske inte blir bra.
Ja, alltså det är ju inte det snyggaste man har sett här i världen. Det sitter ju liksom lite märkligt uppsatt nu. Men det är ju också för att... Men gud vad snett det är. Är jag sned själv eller? Det är ju liksom... Det ser ju inte så bra ut. Jag skulle behöva ta ner alla och sätta om alla på nytt. Men de sitter upp i alla fall. De får sitta där ett litet tag, känner jag. Så gör jag om det lite senare när jag har ork. Den var ju jättegullig där. Supersöt. Nu tänkte jag att jag skulle fixa lite de här lådorna här. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Men jag funderar på om jag ska ha den här lådan ute. Sådär kanske. Och så testar vi att ställa upp foder. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. Det blir ju jättenice. Nu ska vi bygga upp lite så här kanske. Och så har vi den här lådan. Titta! Det här blev väl kanoners? Ja, men alltså hallå! Titta vad bra det blev! Det var ju skitbra, nu blev det lite mer foder upp från marken och... Så har jag plats för lite till liksom. Det var ju jättegulligt. Jättenöjd faktiskt. Nu funderar jag på om jag ska ta tag i entrén. Och fixa med den lite grann. Nu har jag gjort så här. Så jag ställt den lådan här och så la jag i en liten pläd. Jag vet inte varför jag gjorde det, men ja. Det ser lite juligt ut. Det är ju jättemysigt om jag lägger i julleksaker där i, men jag ska inte riktigt börja med det än, så jag vet inte riktigt vad jag ska göra här. Jag har ju det lilla bordet bakom. Ja, nej jag vet faktiskt inte. Jag är lite lost. Så jag funderar på bara om jag ska släppa det här idag och fortsätta med det imorgon. Så kan vi se vad vi hittar på då. För det var ändå liksom butiken som jag ville fokusera mest på. Och den var ju jättebra, alltså... Supergulligt. Får jag flytta om lite grejer här bara så att det ser... Så det ser okej ut. Men alltså, jättegulligt. Den här delen var ju perfekt, verkligen. Sen på jul kan man lägga lite så här ljusslingor och myspys. Alltså, det kommer bli skitbra. Nu fick jag det här i brevlådan. Jag tror att det är den där tidningen. Ja, såklart. Jag visste inte att de skulle posta den till mig. Det var ju onödigt att jag köpte den då. Ja, ja. Det har jag en till som jag inte har klippt i. Jag ska ta och käka lite middag, städa upp lite grann, kolla på Robinson. För det är alltså, jag lever för Robinson just nu. Det är så kul att det är igång igen. Och sen senare kväll så ska vi ta en liten kvällspromis med en kompis. Så hundarna får aktiveras. Det har varit lite dåligt med det idag. Vi har bara varit inne på Dogman och minglat runt lite grann. Det är det enda vi har gjort. Vi tar och avslutar den här vloggen med lite frågor tänker jag. Berätta om en dröm du har inför framtiden. Jag har en stor dröm just nu som jag planerar att genomföra nästa år. Och det är ingen liksom jobbrelaterad dröm, utan det är en dröm som jag själv har, som jag haft i många år, som jag nu bara, varför gör jag det inte? Varför gör jag inte det här som jag har velat så himla länge? Vad stoppar mig egentligen? Och det är att resa till Japan. Det är någonting jag har velat gjort så himla länge. Och det är ju liksom en ganska stor resa. Man måste ju planera en del för att åka dit. Men det är verkligen en sån här grej som jag så gärna vill göra. Och nu för ett tag sedan så bara, jag måste göra det. Jag måste göra det nu, typ. Så att det är mitt mål 2024. Jag tänkte säga 2023, det blir lite tajt. 2024 är mitt mål att
resa till Japan. Och det hoppas jag verkligen blir av. Hur mår du? Har du landat lite nu? Nej, det skulle jag inte vilja påstå. Jag tycker fortfarande att det är sjukt jobbigt med alla de här omställningarna som har hänt i mitt liv. Och jag känner mig faktiskt lite lost, om jag ska vara ärlig. Jag vet inte riktigt vad jag vill. Jag vet typ inte riktigt var jag vill bo någonstans. Jag vet inte vad jag vill göra. Det känns bara som att jag inte har någon koll alls längre. Tidigare har jag typ ändå alltid känt att jag vet vad jag vill. Jag har det här drömmarna och målen. Och nu känns det bara att jag inte har någon aning om något. Typ. Så att, nej, just nu så skulle jag inte säga att det är så himla bra. Men det kommer det kanske inte vara på ett tag heller. Har jag inte räknat med. Men man får ta en dag i taget helt enkelt. Har du mycket att göra på jobbet? Nej, alltså just nu är det så himla dåligt med jobb. Och jag får så sjukt mycket avbokningar. Det brukar bli lite låg säsong nu här när man kommer in i oktober, november, även september också kan man märka av att det börjar droppa av lite kunder. Men nu oktober, jag har aldrig varit med om så mycket avbokningar och jag har aldrig varit med om att folk inte vill boka tider. Jag har så mycket luckor. Jag vet inte om jag sa det, men som idag så fick jag avbokningar så att min dag blev typ helt ledig. Jag flyttade ju bara om några kunder för att ja. Och det är likadant, imorgon har jag också ett glapp. Alltså nästa vecka har jag typ 3 glapp. Det är väldigt lågt just nu. Men sen när december kommer, då kommer det ju matas på igen. Sen januari, februari, där kommer det dö ut lite grann igen. Det brukar alltid vara så. Men jag har inte märkt av det så jättemycket tidigare. Nu är vi också 2 på trimmet, så det är väl lite därför jag har ju fler tid att erbjuda. Men ja, just nu är det väldigt liksom lite att göra, om man kan säga så. Det är ju mycket att göra jämt, alltså med andra grejer. Fixa ordning i trim och bokföring och hela den biten. Men just klipphundar och sådär, kunder, det är inte dåligt. Det är ju fortfarande att jag har jobb att göra, men det märks betydlig skillnad att det är inte lika mycket som vanligt. Ingen fråga, men du har fått det så fint i din lägenhet. Men, tack! Åh, vad glad jag blir. Alltså, jag har verkligen försökt att få det så mysigt jag bara kan här, så att jag verkligen ska trivas. Och det tycker jag ändå att jag gör, eller i alla fall liksom här inne. Sen trivs jag inte så bra med att inte ha en trädgård. Det är väl det som jag tycker är lite jobbigt. Och lite jobbigt att ha grannar, om man får säga så. Men just inredningsmässigt så här, det börjar ta sig tycker jag. Det gör det verkligen. Jag skulle vilja ha någon till matta. Jag skulle vilja köpa en lampa till taket här i vardagsrum, eller vad man ska kalla det så. Och lite så här små grejer. Jag har beställt efter några fina väggbonader, så jag är tyg, som jag tänkt jag ska sätta upp. Jag tror det kommer bli jättemysigt. Jag hoppas bara att de är fina och att det passar in. Så de väntar jag på just nu, och det tror jag verkligen kan göra pricken över i. Men tack, jag blir jätteglad av att ni säger så. Det känns jättekul, för jag försöker verkligen att få det så mysigt jag bara kan här. Vad tycker du man ska tänka på när man funderar på att köpa sin första hund? Och är det ganska mycket grejer som man kanske ska tänka igenom innan man faktiskt tar steget och köper sin första hund. Men vad vill du ha hunden till? Alltså, är det en sällskap eller vill du träna någonting? Liksom, vad vill du ha för aktivitetsnivå på den? Kommer du vilja gå jättelånga promenader varje dag, eller känner du att du kanske vill göra det ibland och ibland vill du bara ta det lugnt? Storleksfråga. Hur bor du? Vad passar liksom? Tänka på mer jobb. Ja, pälsvård. Den frågan ligger mig varmt om hjärtat. Är du inte villig att lära dig om pälsvård, eller är du inte villig att betala en hundfrisör för att göra pälsvården, så köp inte en pälsad hund. Det är jätteenkelt. Välj då en korthårig hund eller så. Eller en hund som inte kräver den pälsvården. För man ska veta det när man skaffar sig en hund som till exempel Clips, att det är mycket underhåll, mycket borstning, mycket bad. Alltså det är jättemycket som du måste sköta hemma själv. Även om du väljer att gå till hundfrisören. Och det kostar också mycket om du ska lämna in din hund regelbundet. Så det är viktiga frågor att tänka på. Sen är det också ekonomi en fråga skulle jag säga. För det kostar att ha hund, och kolla upp liksom vad månadskostnaden kanske blir då om du skulle ha en hund. Har du råd med det och sådär. Sen skulle jag också vilja säga, tänk på jobb.
Funkar det att ha en valp? Funkar det sen att ha hunden på jobb? Eller så här, hur löser vi det? Även har jag någon som kan ta hand om hunden när jag behöver hundvakt? För det är viktigt. Det är väl kanske lite basic grejer. Vad är ditt träningsupplägg med hundarna inom agility? Jag skulle inte säga att vi har något direkt upplägg. Jag tränar när jag har tid och lust. Och sen jag ibland så kanske jag inte alltid orkar, men då åker jag ju för hundarnas skull så att de ska få sin träning. Men jag är inte en sån person som kanske lägger upp schemalagt att nu ska vi träna de här dagarna, det här ska vi träna på, bla bla. Utan jag tränar mest för att det är kul och försöker gå kurser och lite sånt här när jag ser att det kommer upp i närheten av mig. Vi tävlar, men vi kanske inte har så höga mål så att vi har en speciell träningsplan. Utan vi tränar på, jobbar på det som behöver tränas på och försöker alltid klättra uppåt såklart. Men vi gör det mest för att det är kul. Sen på sommaren och så, då är det ju öppna träningar som jag försöker att åka på. Nu senaste, den här sommaren, har det knappt blivit så mycket träning alls på grund av allt annat. Men försöker att träna ändå så mycket som vi kan och orkar. Vill du ha barn i framtiden? Nej, jag tror inte det. Alltså inte så som jag känner just nu, så är det ingenting som jag bara, åh gud vad jag vill ha barn. Så just nu så skulle jag säga nej. Man vet ju aldrig, det kan ju ändra sig, men jag har ingen längtan efter barn direkt. Jag har mina hundar. Då tar vi och avslutar den här lilla vloggen. Får se hur den blev. Det känns som att den har blivit ganska spretig hit och dit. Jag bara fart runt överallt idag. Men tack snälla för att ni har hängt med idag. Vi ses igen i nästa video. Hejdå!